I Sverige är vi väldigt duktiga på att hitta rutiner, strukturer på olika saker. Hela samhället i mångt och mycket, och inte minst den offentliga sektorn, har vi väldigt många rutiner. Men det som verkligen kännetecknar en kris, tycker jag, är att de här strukturerna och rutinerna inte fungerar plötsligt. Av någon anledning. Nu är det ett virus som har kommit in och gjort att vi liksom, de här sakerna som vi vanliga för att bruka ta för givet inte fungerar längre. Och det gäller då inte minst den kommunala demokratin. Och i det här fallet så när vi sitter nu i en fullmäktigesal här så brukar det vara fullt med ledamöter där inne om man ska ha ett fullmäktigesammanträde. Men nu under den här våren så har man ibland tvingats att arbeta på annat sätt. Man kanske inte kan ha alla närvarande. Folk kan vara sjuka eller rädda för att bli sjuka. Eller att man inte kan ha för många personer samtidigt i samma rum. Man kan tycka att det kanske inte är lämpligt. Så att man då har hittat andra former för att fatta de här besluten. Istället för att sitta här och trycka på knappar eller vad man nu gör eller rösta så här. Så kan man tvingas göra på något annat sätt. Och det kan vara till exempel att man gör det digitalt. Via nätet, eller att man har färre ledamöter, eller jag vet till exempel att man träffas i vissa fall och fattar beslut på en fotbollsarena utomhus bara för att man då ska kunna känna sig säker att sitta där. Så att de här liksom själva beslutsfattandet har ju förändrats, formerna för detta. För varje beslut som ska fattas i en sån här församling här finns det många, många arbetstimmar, hundratals arbetstimmar eller tusentals kanske i vissa fall som har av tjänstepersoner som har lagt fram underlag för de här besluten. Så att det krävs ju också en väldigt stor apparat av att ta fram bra underlag till varje beslut så man vet vad man fattar beslut om. Massor med olika former av siffror kring ekonomi och andra saker, men också själva planeringsprocesser. Och det har vi tjänstepersoner i Sveriges kommuner som arbetar med på olika nivåer. Även de har ju på sätt och vis drabbats av den här krisen, av den här pandemin. Eftersom de inte riktigt vet exakta planeringsförutsättningarna inför nästa år till exempel eller framåt. Det är så mycket osäkerheter. Vi vet inte hur hög arbetslösheten kommer bli. Vi vet inte vilka skatteintäkter kommunerna kommer ha. Så att det blir väldigt mycket svårare då att ta fram bra beslutsunderlag. Det är inte idealt. Det är varken idealt skulle jag säga att man inte kan sitta i den här församlingen här och fatta den här sortens beslut som man brukar göra. För jag tror att det är ändå det bästa att man kan sitta på samma plats. Prata med varandra, inte minst under rasterna. Men det är också liksom att de här strukturerna runt omkring i kommunerna om man tar fram beslutsunderlag. Det är klart att vi vill ha så bra beslutsunderlag som möjligt med så bra statistik och så bra grund som möjligt för att vi ska kunna fatta bra beslut. Jag tror ju att det finns naturligtvis, jag tror många önskar att vi kan gå tillbaka till det som vi var tidigare, men jag tror inte vi kommer komma tillbaka helt och hållet, för varje kris förändrar i samhället lite också. Och det tror jag även att den här krisen kommer göra, så jag tror att det finns strukturer kring som kommer förändras. Jag tror att vi faktiskt kommer använda mer digitala lösningar även framöver. Även om jag tror att de flesta vill hålla kvar ganska mycket vid de fysiska mötena. Men det kanske blir något mer digitala möten på olika sätt. Så småningom så tror jag att vi liksom kommer hitta ett nytt sätt att hantera olika saker på. Och delvis kunna gå tillbaka till det gamla. Men just nu så tror jag att många tycker att det är lite komplicerat på olika sätt.